Sorry, not last. Kommer du ihåg den där gången när vi var ute i skogen? Du gör det. Jag hade gått förbi den där sjön. Och så låg vi i gräset. Så sträckte du efter en blomma. Det var en daisy. Klar til optagelse, apparat. Og stille. Og værsgo. Daisy har ett bedårande babydollansikte med silkeslena sugläppar och stora oskyldiga bambiögon som läser dina fräcka fantasier som en öppen bok.